Välkommen till vår sändning. Idag fokuserar vi på de förändrade medierna och mediernas roll i samhället. Under det nya årtusendet har digitala medier etablerat sig vid sidan av traditionella medier. Internetanvändningen har blivit allt vanligare och allt fler människor har gått från traditionella tidningar och TV till online-medier. Detta har förändrat medielandskapet och tvingat många traditionella medieföretag att anpassa sig till den nya situationen. Framförallt de sociala mediernas framväxt har haft en stor inverkan på hur människor tar till sig nyheter och aktuella händelser. Olika sociala medier och appar fungerar allt mer som nyhetskällor, med färsk information om lokala händelser som sprids snabbt och brett. Denna snabbhet gör det svårt att hitta tillförlitlig information och desinformation blandas med sanning. Sociala mediers algoritmer gynnar de som betalar mest eller får flest reaktioner, inte de som är mest tillförlitliga. Mängden videoinnehåll har också exploderat. Allt fler medieföretag och enskilda innehållsleverantörer satsar i video. Och streamingtjänster har blivit populära alternativ till traditionell TV. Video produceras med allt lägre tröskel och ofta utan tillräcklig eftertanke. Videor som blir virala kan vara omöjliga att ta bort från webben när de väl har publicerats. Förändringar i media har också haft en inverkan på samhällsdebatten. Betydelsen av sakkunskap och expertis minskar. Och den politiska polariseringen har ökat när människor följer med nyheter och innehåll som speglar deras egna åsikter. Offentliga personer uttrycker kränkande åsikter på sina plattformar utan att riskera att bli ifrågasatta. Samtidigt bjuder traditionella medier in gäster med motsatta åsikter för att säkerställa en dramatisk sändning. Läsandet av tryckta tidskrifter har minskat under de senaste 10 åren i takt med att allt fler har gått över till digitalt läsande. Många traditionella dagstidningar har varit tvungna att anpassa sig och investera mer i digitalt innehåll. Samtidigt har nya online-medier vuxit fram som konkurrerar med traditionella medier om läsarnas uppmärksamhet. Det kan vara svårt att jämföra online-medier och bedöma deras tillförlitlighet. Mänskligheten blundar för den ekologiska krisen och riktar sin uppmärksamhet mot underhållningsvideo.